Det här är en stickpodd. Nu när jag satte mig för att redigera det här insåg jag att jag nog vill byta plats på klippen. Så vi börjar med projekten och sen tar vi stashen. Håll i er. Nej, det behöver ni inte göra. Det kommer inte vara livligt. Här är en kofta som heter Can Do Cardigan av Lydia Morrow, also known as What Lydia Made på Instagram. Den här koftan är stickad i Moods of Color Pond Fairy. Är det Creamy Decay? Ja, Creamy Decay. Det är det första Superwash handfärgade garnet jag har köpt på flera år. Och det var definitivt värt att vänta på. Det är den midjekorta versionen. Inte för att det syns. Den är 5 cm för lång tack vare blockningen. Alltså fram tills för några år sedan så stickade jag nästan bara i Superwash. Jag vet hur man gör. Jag vet att det sträcker sig, det växer, det blir längre och allting sånt. Har aldrig varit med om någonting som blir längre på det här viset. Det gör inte så mycket egentligen. För jag hade egentligen velat sticka modellen som går ner till höften. Så att den växte och blev någon slags mitt på höften. Det gör egentligen ingenting. Den är typ mitt emellan den långa och den korta versionen. Men det är helt okej. Jag har nästan bara byxor och kjolar med hög midja. Så någonting som går ner en liten bit nedanför det känns bara bra faktiskt. Jag kan tycka att det blir lite kallt och glipigt ibland om de bara möts i midjan så att säga. Det tog nästan lika lång tid att hitta knappar som det tog att sticka själva koftan. Den här kommer från tyg.se så det är liksom ingen revolutionerande unik knapp. Men det var de finaste jag kunde hitta. Det är små löv runt omkring. Ja, den är också lite för lång i ärmarna i och med att det är även de har vuxit. Men ja. Det är som det är. Jag är väldigt förtjust i den här. Väldigt förtjust i den. Jag stickar storlek 4 enligt rekommendation från mönstret. Den har också kortvarv för att göra ystpilar eller insnitt. Som vi kan se här. Det gjorde kupa 2. Så det är väl första gången nästan som jag faktiskt har stickat en kofta som knappt glipar, inte glipar. Helt otroligt. Väldigt uppfriskande. Så det här är väl, inte vet jag börjar inte ens det här med någonting. Men det här är det senaste jag gjort klart. Och så tycker jag att vi tittar på pågående projekt. Det här är tröjan i Rauma Fivel som jag stickar till min partner. Det här är en pullover som heter Belmulet från Andrea Gowan. Jösses vad snygg den är. Jag ska villigt erkänna att jag är äckligt nöjd hur den här utvecklar sig. Till min partner som sagt. En 30-årspresent som är lite försenad. Om ni ser en massa hårstrån och damm på den så är det för att katten brukar claima den här och sova på när hon så fort hon har chansen, det vill säga så fort jag inte stickar på den så är det en liten katt parkerad på den här. En stor katt. Det är en mengkon. Ja, flätstickor är fram. Det är en modifierad drop shoulder. Det är viss ärmhåls formning. Den stickas som sagt i Rauma Fivel i kopparbrun frågetecken. Färg 404. Ja. Okej, den stickas på jag stickar den på stickor 4,5. Kragen är nervikt och fastsydd. Jag tycker om att göra det ganska tidigt när jag stickar tröjor. Bara för att få en mer rättvis bild på hur tröjan kommer sitta och falla ganska tidigt. Det finns inget tråkigare än när man stickar klart en kropp och en ärm och tycker nu är den lagom lång och så stickar man på kragen och allting dras upp 4 cm och blir för kort. Det är ju mentalt knäckande tycker jag. Så att jag brukar göra klart här uppe så fort som möjligt. Och sen för min partner är en väldigt lång person. Så jag har förmodligen 2 decimeter till att mata kropp innan jag får göra någon resår. Vilket kan vara också lite mentalt knäckande kanske. Runt, samma, följa... Vad fan heter det på svenska? Charten? Diagram! Gud. Följa diagrammet bara runt. Så jag har stickat på en ärm. Och jag tänker nog faktiskt börja sticka den andra ärmen relativt snart. Av samma anledning som jag vill sticka kragen ganska tidigt. När ärmhålet hålls upp och ihop lite mer av en ärm.
så kan det också påverka hur lång kroppen blir. Det är ju såklart, alltså skulle man inte göra så och det blir för kort i slutändan, det går ju alltid att repa upp, men mentalt känns jobbigt. Sen har vi ett projekt som har haft en hel del falska starter, men nu känns det bra. Ja, det känns bra. Bra att jag kommer med en åsikt och sen behöver fundera på om jag faktiskt står för den. Då ska vi se. Så, det ser inte mycket ut för världen just nu. Det är en 40-tals inspirerad får man väl lov att säga. En 40-tals inspirerad tröja som heter Homefront by... Det är så bra svengelska i det här. Homefront från Squidney Knits eller Sydney Rosewick. Den stickas nerifrån och upp som ni ser. Och det är ju precis lika oroligt som det brukar vara. Men det känns som att det blir bra. Så det känns värt det. Sydneys mönster är ju väldigt roliga på det viset att de är anpassade efter ens egna mått. Så alla mönster är, hennes mönster finns på Patreon. Allihopa har instruktioner skrivna, men siffrorna får du peta in själv för det allra mesta. Så till exempel hur många maskor man lägger upp beror på ens midjemått, hur mycket rörelsevidd man vill ha eller inte ha och på vilken masktäthet du har enligt din provlopp då. Man måste sticka provlopp på det här. Och så ut efter de 3 parametrarna så man får göra matte helt enkelt. Men det är handhållet rakt igenom. Det svåraste är att mäta. Eller egentligen inte ens det. Men ni vet hur det är. Ibland beter sig provlappar på ett annat sätt än vad det faktiskt plagget gör. Och det är svårt att komma runt. Ibland får man bara köra och se vad som händer. Här har jag gjort en provlapp och det verkar faktiskt bete sig som provlappen. Tack och lov, vilket leder till att det för första gången någonsin faktiskt passar när jag använder ett sånt här mönster. Och det är ingen kritik på Squidneys mönster utan det är ju jag. Så det är rätt roligt. Jag håller på med ökningar nu för kroppen från midjan och upp då. Jag vet inte om den syns. Ja, men det är ju en sån här tjusig 2 masker emellan och så vänsterlutande, högerlutande plocka upp make one liksom. Och jag stickar den här i Holst Coast och det bör gå åt 2,5 nystan. Och jag har ju då 3. Den kommer bli bra, jag tror det faktiskt. För en gångs skull. Jag har haft en del projekt som har varit riktigt jävla crap på sistone. Så att jag är väldigt glad att den här blev bra, den här blir bra. Belmulet blir bra. Det är liksom vindication! Det lossnade. Okej, nästa. Det här är rolig. Jag fick den här boken för ett tag sedan. Jag gillar vintage-stilen. Inte så mycket... Jo, om jag... Okej. Så här. Jag tänkte säga. Inte så mycket att jag lever så till vardags. Alltså estetiskt. Jag är väldigt nöjd med att vara i 2025 i övrigt. Estetiskt. Älskar 40-talet. Min vardag bjuder inte in till att vara fin och piffig, om man säger så. Jag har ett uniformerat yrke, kan inte ha utsläppt hår, jag kan inte ha uppsättningar direkt. Och till i vardagen så... mjukisbyxor! Alltid. Så det är mer när jag ska vara lite piffig. Den här boken var lite lustig, för jag trodde att det här skulle vara i stil med Susan Crawfords mönster, om ni känner till. Susan har ju då gått igenom gamla mönster, graderat dem till en större mängd storlekar, alltså vintage-mönster kommer ofta i max 3 storlekar och det är typ 34, 36 och 38 inch bystmått. Så det är få storlekar och det är små storlekar. Så Susan gör ju då ett hästjobb med att uppdatera vintage-mönster till oss moderna människor. Den här boken, den är inte så. Det är vad jag kan läsa mig till. Viben jag får av att läsa mönstren är att det är vintage-mönstret fast med moderniserad terminologi. De är lite uppsnyggade, tillsnyggade, rensade. De är lite tydligare. Men det är fortfarande bara 1 eller 2 storlekar. Vilket var en chock. Jag tänkte, men shit, jag kommer ju inte orka använda den här. Det finns dock en hel sektion. Här. A Simplified Sizing Solution. Otroligt kapitel. Den ger en i princip en hel tabell med, nu ska vi se, jag ska inte ge bort alla hemligheter här. Men för alla storlekar, eller alla,
Från storlek 81 cm till 122 cm byst. Den är absolut inte size inclusive. Det tänker jag verkligen inte hävda. Men den ger en ändå några verktyg för att faktiskt kunna använda den här boken om man är någonting annat än 94 cm bred. Vilket var kul. Det var en förutsättning för att jag skulle ge mig på det här, om jag ska vara helt ärlig. Så den tröjan jag håller på med nu från den här boken, det är den här. Den heter Gladsome Occasions. Och jag tyckte den var... Jag blev så glad när jag såg den. Jag älskar den. Den är lite regnbåge, lite pigg och glad, lite... Jag bara älskar den. Och här är då original på bild. Den är så här långt... Alltså det är inte helt enkelt. Det är inte helt enkelt. Det ska jag inte påstå. Som sagt, det verkar vara vintage-mönstret lite upphottat. Men vintage-mönster är ju som vintage-mönster är. Men det hindrar inte mig. Så jag har grejor. Jag hade lite svårt att hitta en bra ljusgul. Ett tag hade jag resårerna för ärmarna och fram- och bakstycket, för det sys ju ihop givetvis vintage. Jag hade stickat allting upp till och med det var dags att sätta på det gula, ljusgula. Så det ligger 4 delar här hemma och nu har jag äntligen fått en hyfsad ljusgul. Så här ser ena ärmen ut. Det som förvirrar mig, inte förvirrar mig, men det som känns lite udda, det är att man maskar helt enkelt inte av någonting på ärmarna under armen. Utan det börjar på en gång med en minskning vartannat varv. Men vi får väl se. Jag tänkte jag stickar klart den här och sen ska jag sticka klart bakstycket, vilket jag är kanske en tredjedel igenom. Och så ska jag försöka passa in den här och se om det funkar eller om jag ska dra upp den här och göra en avmaskning. För man ska nämligen avmaska under ärmen på fram- och bakstycke. Och jag tänker någonstans att om man ska ha en rak kant under armen... Hej katten! Hej! Nej, men om man har en rak kant under armen på fram- och bakstycke, då känns det ju som att det ska vara en på ärmen också, så att man kan matcha det mjukt och fint. Men vi får se. Och toppen av ärmkullen är ju ganska bred, för den ska ju såklart rynkas ihop i... Vilket gurgel! Den ska ju då såklart rynkas ihop på riktigt 40-talsvis. Så det där är ärmen. Vi har framstycket, resåren och den andra ärmen som sagt jag jobbade upp hit på båda ärmarna och bakstycket medan jag väntade på den ljusgula. Bakstycket, ryggen som jag precis har fått på den ljusgula. Det var så svårt att hitta en gul. Garnet jag har är Hillesvåg, ask och sol. Mestadels sol. Det är vanlig vitt, mörkrosa och ljusrosa, mörkare blå och ljusare blå och mörkare grön och ljusare grön. De kändes ganska solklara. Jag släpade fram mina färgprover och de låg nära varandra på kartan och det var omedelbart den och den. Skitbra. Jag beställde en annan ljusare rosa ifall att det här inte skulle funka så bra. Men jag tror... Nej, jag är nöjd med mitt val. Den här är jättefin, men den är mer ljusare i verkligheten tror jag än vad den dyker upp här. Den är mer grå och ljung, typ. Jättefin, men jag är mer nöjd med det här. Ljusgul däremot, giv mig styrka. Det är så svårt att hitta obehandlad ull sport-ish som är en ljusare gul, som inte är så ljus att det inte funkar med det vita, men inte är grön eller orange. Det här är den mörkare gula. Det är Rauma finull och mitt första val, det jag beställde först från Yllotyll, det var den här. Också Rauma finull, ljusgul. Rätt fin tycker jag. Den ser trevlig ut. Gick jättebra ihop med den här. Det här var egentligen min liksom föredragna gula kombo. Men sen la jag den bredvid den gröna. Och jag kan säga att det är inte så här stor skillnad i verkligheten. Kanske framförallt inte om man drar ut en tråd från dem. Det är så nära. Det var så nära. I stickningen så hade jag lika gärna kunnat använda grönt till båda. För att den är så grön ton. Jaha, okej. Jag vill titta igen på Yllotyll. Rauma finull. Hela färgskadan.
Och jag provade Filcolana Pernilla, också jättefin, mild, liksom smörgul. Tycker den är jättetrevlig. Men det är väldigt nära varann. Det är väldigt nära varann. Tyvärr, samma sak där, uppstickat. De är väldigt nära varann. Det syntes inte stor skillnad i uppstickat. Och då hamnar vi till slut i den här. Som jag hatar egentligen. Jag tycker den är alldeles för kycklinggul. Den är nästan lite neon i verkliga livet. Jag tycker inte de går skitbra ihop egentligen. Som sagt, jag tycker inte det är en bra gul. Hade alla gånger föredragit den här för en lite mildare, jämnare, ljusare gul. Men nu tycker jag att man ser hur grön den är i jämförelse. Och som sagt, de funkar över förväntan i den stickade ärmen. Kanske framförallt på lite distans. Det här gör mig jätteglad att det faktiskt blir bra. Dels på grund av, som sagt, jag har haft en liten dipp, kan vi kalla det. När jag bara ville bränna hela mitt garnförråd för att allting bara blev fult och inte passade och var inget kul. Så jag är väldigt glad att jag nu har 3 projekt. Det är de här 3 jag har jobbat på mest nu under sommaren och våren. Och det är de som går framåt. Det är de som känns väldigt, väldigt kul. Så jag är extremt glad och nöjd med den här också. Så den kommer nog förmodligen vara färdigstickad snart. Och sen kommer det ta 4 månader innan jag syr ihop den. Som alltid. Då tänker jag att vi kan titta på skit som har legat ett tag. Så, om jag håller upp det här, då kan ni gissa. Precis som alla andra i världen på TikTok och Instagram har jag börjat sticka en porcelain sweater. Jag hade, som ni kanske minns från tidigare i den här videon, lite bekymmer med att hitta en blå mohair som gick ihop med ett blått ullgarn. Jag tror mönstret använder Sandnes, men jag ville använda Isager Twinny och silk mohair för att jag tyckte så jäkla mycket om det när jag stickade min lupin sweater. Den här porcelain sweater, den stickas ju egentligen fram och tillbaka på oket, även flerfärgstickningen. Jag provade det när jag gjorde min provlapp, så provade jag sticka fram och tillbaka flerfärgstickning och det gick ju. Det var bara inte särskilt kul. Det såg helt okej ut, det gick helt okej, kändes så ungefär. Så jag har faktiskt lagt till klippmaskor. Så jag tänker sticka den här. Och sättet jag gjorde det på, det är superenkelt. Det kan du ju göra du kan ju göra det även om du inte stickar flerfärgstickning, om du bara inte vill sticka fram och tillbaka. Alltså, klipp mer! Som sagt, jag är av den fasta övertygelsen om att man kan klippa upp precis vad som helst, vad man vill. Så det är skitlätt. Jag stickade bakstycket, bakpartiet, axlarna, tills det var dags att börja på första diagrammet för mönsterstickning. Då la jag det åt sidan och så började jag sticka framstycket tills det var dags att börja på mönsterdiagrammet. Och helt enkelt första raden av mönsterdiagrammet i fram, la upp klippmasker, första raden mönsterdiagrammet i bak, la upp klippmasker och sen är det bara att rulla på genom diagrammen. Så det är därför det är lite, vad ska man säga, ojämnt innan mönsterdiagrammet. Helt enkelt för att framstycket ser ju inte likadant ut som bakstycket, men när det väl klipps upp så kommer det ju hänga som det är tänkt, eller vad man ska säga. Alltså jag vet inte riktigt vad den här väntar på egentligen. Jag är taggad på att ha den klar. Men det är inte direkt någonting jag kan ta med mig till jobbet. Jag var på skitiga ställen med fettfläckar och skit och äckar. Så jag är inte så jättesugen på att ta med mig vit mohair, om jag ska vara helt ärlig. Vilket leder till att det är ett hemmaprojekt och hemma är det mycket annat som också drar. Så just nu ligger den här i ett skåp och väntar på bättre tider. Jag tycker också att man kan se lite grann här att den mörka mohairen och den här intensivt blåa ullen, de gör sig väldigt bra ihop, tycker jag. Jag tycker inte man egentligen ser att det inte är samma nyans. Så där är vi med den. Sen har vi ett väldigt kul projekt. Det är ett vintageprojekt igen från Susan Crawford. Bobby
heter den jumpern. Den är väldigt, väldigt 40-tal. Med små knappar i bak. Och Fair Isle mönsterstickning överallt. Den här boken för övrigt. Spektakulär. Älskar den. Den är så bra. Och här har jag faktiskt köpt från Susan ett garnkit. Jag har en hel projektpåse med alla sådär. Det är ju då klippmasker och stik. Fast det ser för taskigt ut för att det är ju färgbyten här, så att det är ju ja, End City så att säga där inne. Nästa gång ska jag nog faktiskt inte klippa nästa ärm ska jag faktiskt inte klippa tråden, utan de får bara ledas uppåt. Jag får väl ha 8 nystan fästa. Det får väl vara så då. Jag orkar inte sitta och efterdra de här jäkla ändarna hela tiden. Ja, det är som sagt handfärgat då av Susan och hennes dotter Charlie, tror jag. Ja, så det är ju då färgerna som är i mönstret, garnet som är i mönstret. Jag har någonstans accepterat att jag inte är en person som tycker om att välja färg själv. Ibland går det jättebra, till exempel i Lupin, när det var en basfärg och 2 mönsterfärger, egentligen 3. Jag gjorde det lite annorlunda. Min är ju liksom en gradient mellan 2 färger, medan originalet håller 3 färger trippelt hela vägen i oket. När det kommer till Fair Isle, jag vill inte behöva fundera, jag vill inte behöva bry mig. Jag tycker, när jag tittade på bilderna i boken, tittar på Bobby-mönstret, jag tycker den är ljuvlig. Och så tittar man på vilka färger som är med. Det är någon grön, någon brunlila, en gul jag aldrig hade valt. Jo, den gula hade jag valt, men jag hade nog aldrig valt den gröna. Att välja färger är en alldeles särskild kunskap som jag inte besitter, helt enkelt. Och det är helt okej. Jag är helt fine med att välja samma färg som mönsterskaparen. Jag tycker oftast att det blir bäst. För som sagt, Susan är otroligt bra på färg. Jag tyckte om hur den såg ut. Varför ska jag pilla på någonting som funkar, som jag gillar, bara för att inte göra lika samma? Alltså, vad fan. Gud, nu blir jag lite sugen på att jobba på den här. Inget bra. Jag har presenter att göra. Nej, så att jag är extremt nöjd med att ha investerat i det här kittet faktiskt. Det tog bort väldigt mycket stress. Jag har fått exceptionellt bra garn. Det är otroligt trevligt. Det är, nu ska vi se, deras sockgarn. 75% lång, 25% nylon. Handfärgat som sagt. Och det är ju liksom spunnet från det var Susans får. Nu tror jag att de köper fällar helt enkelt. Heter det fällar när fåret lever? Jag är vegetarian, jag vet ingenting om det där. Men som sagt, det är handfärgat och ljuvligt. Vi har som sagt en isblå botten. En mörkare blå. Den är jättefin. Oj. En gråblå. En pangröd mitt i. Alltså, jag hade aldrig rått ihop det här själv. Väldigt värt att investera, tycker jag. Det är ju dyrt. Missförstå mig rätt. Att det var värt det betyder inte att det är någonting jag kan göra särskilt ofta. Så det är Bobby. Den är också lite på paus. Det var ändarna som knäckte mig. Ändarna i skarven, i stiken. Det var lite övermäktigt. Men nu när jag tog fram den så blev jag lite taggad, så att vi får väl se. Det kanske är nästa grej att plocka upp igen. Vad det? Nej, jag har en till! Sist. Och minst. En liten sketen resår. Det här är Isager Highland Wool. Färgen Grease. Det är ett garn som jag har haft 3 falska starter ungefär med. 2 eller 3. Och jag vet inte. Det är just nu upplagt till en Rose Street cardigan av Squidney Knits. Den passar så tydligt som en 4 cm resår kan passa. Alltså, det ser lovande ut. Men jag vet inte om den koftan egentligen är något för mig. Jag ställer mig skeptisk. Det är någonting med puffärm och spetsmönster och knyt i midjan. Jag vet inte. Jag är lite mer... Det är ju jättetöntigt att kalla sig själv rock'n'roll, men jag är lite mer jeans och
läderjacka. Vilket är lustigt eftersom att jag precis har visat upp en jumper med puffar. 2 till och med. Men jag vet inte, det är någonting väldigt feminint över den här koftan och jag har lite beef. Och jag vet helt enkelt inte om det är riktigt värt insatsen. Eller om jag bara ska repa det här och sticka någonting annat. Men då är vi där igen att då har jag repat det här garnet 3 gånger, 4 gånger. Det slutar ju vara kul någonstans. Så roligt är det inte att sticka med samma garn 4 gånger och inte ha någonting alls för det. Eller vad man ska säga. Så ja, vi får se vad det kan tänkas bli. Jag tror jag repar upp den här. Och kanske lägger garnet till försäljning. Ja men sådär då. Då var plåstret av. Får se om vi hörs igen. Hej hej.